Hönnebo Live, vi bjuder på det mesta som ni ser. Nu har vi varit på opera också. Nu befinner vi oss på Mellankajen i Hunnebostrand och vi har haft ett alldeles speciellt här idag. Vi har nämligen haft pop-up-opera med Charlotta Hult och Strömstad Operan. Hur kommer det sig pop-up-opera? Vad är det? Det är alltså opera som poppar upp lite här och där under eller på bohuslänska kusten. Så vi har 10 stycken olika såna här pop-up-ställen. Från Körn upp till faktiskt till Svinesundsbron har vi varit, gamla Svinesundsbron. Så det har varit häftigt. Får se mig omkring lite grann. Ja. Hur kom du på detta här med pop-up-opera? Ja, alltså egentligen var det tänkt att vi skulle göra Orfeus Euridike utav Gluck, men utav kända orsaker. Så gick inte detta. Utan då så fick vi liksom hitta på något alternativ. Och då kom jag att tänka på att ja, men då åker jag runt och så tar jag och berättar lite grann om operakonsten, om Strömstadoperan och om vad som kommer att komma nästa år vid Blomsholm ovanför Strömstad. Nämligen Glucks opera Orfeus Euridike. Alltså jag hade en egen liten opera som hette Spaghettioperan Regina under nästan 20 år. Och sen så när det liksom började ta slut så tog jag och startade Strömstadoperan. För jag älskar Strömstad och jag älskar opera. Så då Strömstadopera plus lika med Strömstadoperan. Jag har en intressant fråga också. Vilka är dina 3 favoritoperor? Ja, alltså, jag älskar ju Puccini och då blir det ju Bohem. Och sen så har vi Mozart och då älskar jag ju, får man lov att säga 2. Don Juan och Figaros bröllop, men alltså hans musik är underbar. Och sen så älskar jag ju naturligt också Händel, hans barockoperor. Alltså det är gudomligt, det är gudomligt. När började du med opera? Ja, det började jag när jag var 14-15 år. Så att min sceniska bana började med Nils Poppe när jag var 15 år. Då började jag arbeta professionellt när jag var 15 år. Och sen så har det liksom bara fortsatt. Vad jobbade du med Nils Poppe? Det gjorde jag. På Fredriksdalsteatern och på Helsingborgs stadsteater. Och sen så nere i Malmö på Södra teatern. Så det är min skola, min grund.